17 för andragradsfunktionen f gäller att f av x är lika med negativ 0,5 x upphöjt till 2 är därmed bx minus 2. Bestäm för vilka värden på b som f endast har ett nollställe. Okej. Vi skulle tänka på så här. Om vi använder pk-formeln nu då så har vi x är lika med negativ b dividerat med 2 plus minus roten ur b dividerat med 2 upphöjt till 2 minus q. Den som vi är intresserade av om den här under den här som är under roten ur är lika med 0, då har vi bara ett värde på x. Då har vi bara endast har ett nollställe. Vi kan väl göra det. Visa att p dividerat med 2 och p till 2 minus q är lika med 0. När vi pratar om nollställe så om vi gör den här nu då. Negativ 0,5 x och p till 2 och därmed bx och 3 med 2 är lika med 0. Om vi dividerar båda led med negativ 0,5 så har vi x upphöjt till 2 subtraherar med 2 bx, alltså 0,5 multiplicerar med 2, det blir 1 då. Och sen adderar med 4 är lika med 0. Då vet vi redan. Så har vi x är lika med negativ b dividerar med 2. Nej, negativ b. Negativ 2b nu då. Pk-formel med 2b, det är vår b, här är vår b. Men b är konstant. Plus minus roten ur. Så har vi negativ 2b dividerat med 2 upphöjt till 2. Plus minus 4 menar det. Okej. Så har vi b negativ negativ plus minus, jag tänker det är därför lite seg. Och den här också negativ b upphöjt till 2, då blir det b upphöjt till 2 minus 4. Och den skulle vara b upphöjt till 2 minus 4 är lika med 0. Den ska vara lika med 0. Så att vi har bara x är lika med b. Vi har bara ett nollställe då. Så har vi b upphöjt till 2 är lika med 4. Om vi adderar båda led med 4. Tar vi roten ur av båda då. Så har vi b är lika med positiv negativ 2. Så har vi b1 är lika med 2. b2 är lika med negativ 2. Så när b1 är, b är 2 och b är negativ 2. Så har vi bara ett nollställe. Så den här kunskapen kan vi använda i b-frågan. Bestäm andragradsfunktionen g. Men här är berättelsen. I figuren nedan ser du graferna till funktionen f för några olika värden på b. Grafernas maximipunkter är markerade. Då b varierar följer maximipunkterna grafen till en ny andragradsfunktion g. Se figur i stora. Då ska vi titta på. Den som vi har gjort innan är att vi har ju ett endast när b är lika med 2 och b är lika med negativ 2. Så det betyder x är lika med b. Så har vi x sub 1 är lika med 2. Och sen x sub 2 är lika med negativ 2. Okay. Den kan vi använda här. Den här punkten har 2 och någonting. Den punkten har negativ 2 och någonting. Det är ju en endast nollställe. Okej. Okay. Och den här punkten, när x är 0, om vi går tillbaka, när x är 0 så har vi f av 0. Den här är 0, den här är 0, vi har negativ 2. Så har vi tre punkter här, 0 och negativ 2. Så har vi tre värde på x. Den här, som de visar här, allmänt ser det så här, y är lika med ax upphöjt till 2 plus bx plus c. Det här är allmänt, men det här är lite speciellt.
den ser ut så här. I är lika med AX upphöjt till 2 plus C. Det betyder att om er funktion går igenom y-axeln när x är lika med 2 är 0. Eller symmetrilinjen. Symmetrilinjen är x är lika med 0. Då ser ut så här. Är funktionen. Men om ni kan inte hitta den här provet till exempel. Jag hittar inte den. Ni kan använda alla dessa tre punkter. 3x-värde. Så hittar ni A, B och C. Jag ska göra det genom att göra först med allmän. Och sen göra det först med den här speciellt här. Så vi börjar med allmän då. Allmänt då så har vi den här. I är lika med AX upphöjt till 2 plus BX plus C. Vi kan börja med när X är lika med 0. Det blir enklare. Så har vi negativ 2 är lika med 0 plus 0 plus C. Så C är negativ 2. Då har vi hittat redan. Så har vi A, B och C. Negativ 2. Okej? Hoppas jag att jag är här med. Och då har vi kan börja med vi kan fortsätta med den här punkten. Så har vi negativ, det är 0 ju. Och sen har vi A multiplicerar med negativ 2. Upphöjt till 2. Och därmed B multiplicerar med negativ 2. Och där subtraherar med 2. Alltså C är negativ 2. Så har vi, om vi adderar båda led med 2. Så har vi 2 är lika med 4A minus 2B. Om vi dividerar båda led med 2 så har vi 2A plus B är lika med 1. Så vi har ju en ekvation här nu. 2A plus B är lika med 1. Vi kommer tillbaka med det sen. Och sen här är det andra punkten. X är 2. Så har vi 0 är lika med. Där är 0 där. Är lika med A multiplicerar med 2 upphöjt till 2. Och därmed B multiplicerar med 2 minus 2 igen då. Så har vi 4A plus 2B. Och sen det är lika med 2 där. Om vi adderar båda led där då. Så. Plus där. Om vi dividerar båda led med 2 igen då. Så har vi 2A plus B är lika med 1. Jag undrar varför jag har skrivit plus där. Men det är fel. Det är minus B där. Okej, det här är minus B. Så har vi 2A plus B är lika med 1. När jag adderar den så har jag 4A är lika med 2. Vidare med 4 så har jag A är lika med 2 fjärdedelar är en halv eller 0,5. Då så. Så jag har hittat redan 2A. Så om jag kan använda den här ekvationen så har jag minus 2A där. Minus 2A. Här eller redan 0,5. Då har jag B är lika med 1 minus 2 multiplicerar 0,5. Det här blir 1 ju. Så 1 minus 1, B är lika med 0. Så 0. Så ser ni redan att det är därför att det finns ingen B i den här funktionen som jag har gjort. Men om ni har hittat den här funktionen så börjar vi igenom det. Eller, ja, ni behöver inte kanske det, men jag gör det ändå. Jag glömde skriva vårt funktion y är lika med 0,5 x upphöjt till 2, b är 0, minus 2. Det är vår funktion. Okej, ska vi titta nu? Den andra, vi kan använda den här. Så har vi kan bara använda 2 och 0 och 0 och negativ 2 och 0. En av dem i alla fall får vi använda. Därför C vet vi redan. Alltså när x är 0 här. 0 och negativ 2. När x är 0 så har vi negativ 2 är lika med 0 plus C. Så C. A och C behöver vi bara. Negativ 2 där. Så vi kan använda en av dem. Så har vi 0 är lika med
A multiplicerar med 2 upphöjt till 2 subtraherar med 2. Där har vi båda led med 2, så har vi 2 är lika med 4a. Dividerar vi med 4, dividerar vi med 4. Så får vi a är lika med en halv eller 0,5. 0,5. Där har vi klart redan. J är lika med 0,5. X upphöjt till 2 minus 0,5.